Dags för ett nytt avsnitt med mig och E30. Sist ni såg det här in action var ju när jag körde för första gången på 5100 på Mantorp Park. Det jag kanske inte visade i det klippet var att jag fick lite problem sjunde sista körningen i sladdgården. Då började jag få problem med att den tappar oljetryck på tomgång. Det finns mycket spekulationer om vad det skulle kunna vara. Jag har faktiskt inte lagt så mycket tid på det just nu, för jag känner att det är bara en körning kvar. Jag kommer tömma den på olja, kolla hur det ser ut. Den kan vara ganska sliten, motorn i sig, på grund av att den har varit med om lite oljetrycksbortfall tidigare. Så jag tänker att nu kör vi bara tills det rasar, för jag har skaffat en ny motor. Och den nya motorn kommer... Alltså den har ökat förväntningarna betydligt mycket mer, och det är en motor jag känner att jag kommer kunna växa med också. Så får fortsätta fälgsöka om det behövs. Det kanske funkar jättebra nu när man börjar köra igen på Mantorp. Det funkar i alla fall nu när man har kört ute och provat här utanför på gården igen. Får se hur länge det håller helt enkelt. Men det jag vet jag måste göra innan jag börjar köra igen, det är att jag behöver mer sätestid. Och jag har lyssnat på vad ni har sagt och träffat många som har tipsat om att det är dags att köra rigg. Så ni får följa med nu på när vi provkör, eller jag provkör, eller kör för första gången i en rigg. Let's go. Det är Matte som tycker att jag behöver mer sätestid, och jag håller med. Det kommer göra det mycket lättare för mig, för snart är det dags att köra igen. En väldigt rolig grej inför att köra rigg. Vi har fått ett fint samarbete med Logitech, och de har släppt nya grejer i form av ny rattbas, ratt och pedaler som vi ska få prova. Jag själv har inte kört racing eller rigg överhuvudtaget så här med drifting. Jag tänkte att det här kan bli ganska kul att prova. Matte har ju ganska bra erfarenhet av det här sedan tidigare. Han har kört lite olika rattbasar som har varit remdriven och så vidare. Men den här är faktiskt direct drive, så den är mycket bättre. Folk som håller på, de säger ju att det är stor skillnad. Både ratten och pedalerna släpptes ju bara nu för 2 veckor sedan. Så här kan vi se. Vi har faktiskt fixat till så att vi har kopplingspedal, så man kan lägga till det när man beställer. RS-pedaler och kopplingspedal till det. Logitech har faktiskt alltid legat en lite nära hjärtat, för man har ju hållit på och gibba för och spela mycket dator och sånt. Och då var Logitech en av de företagen som var inom teknik och så här. Så jag tycker det är väldigt roligt att de faktiskt är med och gör och utvecklar teknik inom racing och bilsimulatorer, eller vad man säger. Säger man så? Drifting-simulator skulle jag ju vilja säga, men det säger man ju inte riktigt, tror jag. Den här rattbasen är byggd med direct drive. Det gör att du får en helt annan känsla, och även då pratar man mycket Newton och så här. Och 8 Newton som det är på den här, det är ett ganska bra steg om du kanske inte vill ta det liksom mest budgetaktiga, utan du vill faktiskt ha något vettigt för pengarna. Det många har kört tidigare är ju att man har kört remdrivet, kuggdrivet och så här. Men eftersom att inte det är samma typ av uppbyggnad i den här, så blir det mycket mer pålitligt när du kör. Och som sagt, det har Matte också berättat för mig, och jag har läst lite på det här nu och insett att är det någonting man ska ha idag, då är det direct drive. Så det är skitkul att de har tagit fram den här. Så det ligger i detta paketet. Sen har vi kopplingspedalen. Och RS-pedalerna då, de är också nya. Det är load cell-pedaler med. Yeah! Och det här då, du kan justera hårdheten. Då kan du ändå få den ganska realistisk mot vad din bil är, vilket är skitbra. Lite kablage och kontakter kommer med. Och även en platta som den kan stå på. Jag måste bara kolla. Ja, så med den här plattan kan du även justera vart du vill sätta gaspedalen och bromspedalen då. Och i mitt fall kommer jag även ha en kopplingspedal. Det går inte så bra att köra utan den. I alla fall när jag vill bygga upp bilen så lik som möjligt med riggen då. Eftersom att jag vill typ träna så mycket som möjligt nu, så man kan bli bra på att köra drifting. Om man jämför med vad det kostar att köpa saker för att köra liksom racing simulator, så tjänar du ganska mycket pengar i längden på att inte behöva träna i verkligheten, utan att du faktiskt kan träna hemma. Mycket bra. Ratt.
Jag kommer ju först och främst fokusera på att lära mig att köra drifting. Så i mitt fall så kommer jag inte använda paddlarna, men det finns paddlar på den här ratten och det är en quick release med. Så det gör att du kan lätt byta ratt. Den här själva rattbasen är ju också möjlig att du kan montera antingen i bordet eller alltså med en klämma. Och känner jag Mattias rätt så kommer han absolut vilja att vi sätter denna direkt i bordet. Man får ju mycket kast också när man kör. Man vill inte hålla på och ha en klämma i vårt fall i alla fall när vi ska köra drifting. Det blir mycket bättre att sätta den direkt i bordet. Men möjligheten finns. Jag är jätteglad att Logitech är med och sponsrar det här och vill vara med och visa sina nya produkter och att vi får prova dem och visa er. Så vi har faktiskt möjlighet nu att låta ut ett sånt här kit till er som tittar. Och för att vara med och tävla, checka då in vår Instagram. Där har vi lagt upp själva tävlingen. Så in och delta så har ni möjlighet att vinna ett likadant kit som oss. Och jag måste säga att det är bang for the buck. Eftersom att du har ett kit som du kan växa i också. För köper man typ som Matte har gjort en av det billigare, då blir man ofta fast i att man kanske inte är nöjd för att det överhettas i rattbasen och sådana saker. Med det här nya Direct Drive True Force så kommer du känna bilen på ett helt annat vis. Så jag ser jättemycket fram emot att utvecklas med den här. Så nu tänker jag att vi ska köra lite rigg. Se hur det går. Roligt va? En annan sak som är väldigt kul med den här rattbasen och väldigt praktiskt är att du kan göra ändringar direkt i rattbasen. Så till exempel nu om Matte vill spela, då trycker jag här och kan justera själva newtonen själv. Så jag kan välja till exempel, vill man köra max då som är 8 så kan man göra det. Eller så kan jag skruva ner här lite beroende på vem som spelar. Till exempel nu när jag börjar köra så vill jag köra ganska lågt. Så kan jag liksom bygga upp mig med tiden. Och sen finns det lite andra inställningar här i som är väldigt bra. Du kan bland annat ställa in dämpningen i ratten och allt möjligt. Du kan också göra olika profiler typ. Alltså sparning, alltså du skulle kunna spara en på dig och sen göra en sparning på mig. Ja, också. Precis. Ja, här ser man. Här har vi olika profiler. Så till exempel här kan du ha en förinval så kan du bara bygga vidare på olika profiler. Så det kan också gå efter lite vilken typ av körning du vill göra. Om du ska köra drifting, racing eller vad du vill göra så kan du då ställa in ratten efter det. Pedalerna i sig har man såklart som vi pratade om innan. Man kan justera bromsen. Gas och koppling tycker jag funkar väldigt bra. Riktigt bra. Det kostar lite att köpa en rigg men... Man måste ju inte ha en hel rigg heller. Vi började ju med du snickrar ihop en av trä. Ja. Så här ser ni mig i framtiden i påsksläden. Ser du det Mackan? Jag är här och kör. Jag har till och med publik här. Jag tänker att om man börjar köra det här. Typ säg att man kör 1 timme om dagen i alla fall eller något. Så kanske du kommer en lång bit på vägen. Och det är bara inköpet som kostar när du köper en rigg. Det slipper ju alla däckkostnader, bränsle och allt sånt där. Så det är värt att lägga lite pengar på en rigg. Nu är inte den här rattbasen och pedalerna jättedyrt. Jag tror det ligger på typ 10 000 komplett eller något sånt där. Det är skitsvårt att köra utan hörlurar, måste jag säga. Vi kommer nog börja köra lite streaming också när vi kör. Så man får väl hålla utkik på YouTube antar jag att det kommer hamna på. Så glöm inte nu vara med och tävla om rattbas, ratt och pedaler. Så kan vi ha lite kul i vinter. Säger vi. Jag antar också att ni är här inne för att ni är nyfikna på vad vi menar med ny motor. Eftersom att vi skriver det i titeln. Det är så att jag har skaffat en ny motor. Och det är inte för att jag tycker det här är ett dåligt koncept. Utan bara det att jag har hittat något som jag tycker känns ännu bättre, ännu värre. Och den står här. En till Saab-motor. Och då tänker ni, ja men Marre, du har redan 2 extra. Vilket betyder att nu har jag 1, 2, 3, 4 Saab-motorer. Men det som är speciellt just med denna motorn och varför jag inte kunde låta bli att köpa denna, det är för att den är lite specialbyggd. Den som är lite nörd på Saab-motorer kan ju direkt se att det här inte är samma block som man har på de motorerna jag har köpt. Som är från, ja det är ju 9000 främst jag har köpt ifrån. Och där har du balansaxlar, sitter på andra Saab T5, T7 också. Sitter ju här egentligen. Ska det sitta balansaxlar. Och det är ju de som man oftast pluggar, eller tar bort och pluggar när man trimmar.
Men varför det inte finns på denna är för att detta är ett rallyblock. Och när jag åkte och köpte den här motorn så såg jag ju att det verkar vara lite konstigt så här för att det ser lite annorlunda ut. Och jag visste inte riktigt vad det innebar. Men han som hade byggt ihop motorn berättade då att det här blocket är specialbyggt för den tiden Saab körde rally. Om inte jag tolkade fel. Och det kan man även säga här nu att han har gjort lite saker som jag tror kommer bli bättre för mig när man kör drifting sen. För att vi har haft problem med oljetryck innan. Att, både nu när man kört massa gånger i sladdgården att vi får lite problem med oljetryck igen. Men även innan det så har vi haft problem med att det sitter liksom den här kolven här inne som ska reglera oljetrycket. Den kärvar här inne lätt. Eller kan göra, och det beror sig på lite om det kommer smuts och så här kan det ju fastna så. Så det han berättade var att man svetsar igen det här i fullt läge. Vilket betyder att man stoppar ju upp kolven här och svetsar fast den. Så det bara är full flås ut. Och sen så har man svetsat dit en AN10-nippel här och en AN10-nippel här. Så det man gör då det är att vi flyttar och sätter en extern reducerventil till oljetrycket. Och det är faktiskt ganska många som gör detta faktiskt. Och ju fler jag kollar på som faktiskt trimmar ordentligt på Saab-motorerna, ju fler ser jag som använder detta sättet att bygga till och ha kontroll på sitt oljetryck. Och den här motorn och killen som byggt den här, han håller på med dragracing. Så han kört Saab-motor i en Pontiac. Och vi har Alexander i mål på 6.35 om förbättring. Den här toppen i sig är använd sedan tidigare av honom och jag tror den låg på 870 hjulhäst och närmare 900 i vrid. Och blocket i sig är också byggt för den effekten, så nu behöver jag inte vara orolig längre för att vi kommer ha problem med effekten. Inte för att jag behöver mer effekt, men jag känner att då kan jag safea, hålla mig på låg effekt och jag vet att jag kan växa med denna motorn. Så känns det i alla fall. Och vill man då... Den är helsmidd med stödgördel och hela rubbet. Ja, det sitter ju första överdimension på Wössner-kolvar och sen är det värdistakar. Det är även toppdäckat, oringat, block. I toppen i sig, den är ju också genomgjord lite och använd innan som han sa. Det han har gjort är att han har maxförstärkt toppen med stavar. Det sitter även rostfria insugsventiler och avgångsventiler är, vad var de då? 29 mm och 33 mm på insug. Det är mycket här omkring. Jag fick ju med även solida lyftare och sånt. Det här kommer jag inte ens montera. Det känns lite overkill för mig. Det är mycket med den här motorn som känns ganska overkill. Och när han fick reda på att jag skulle köra drifting och kanske 400 häst istället för 800-900 häst, så tappade han väl hakan lite. Men han förstod väl mig också att jag kan ju utveckla det med tiden. En sak han sa med att du kommer inte kunna få ut mer än 1000 i vrid för sen går kolvbulten sönder. Sitter ju även, om vi vänder på den så ser man stödgördel här. Detta är det roligaste med hela... Oj, så nu rinner lite olja med. Skitsamma. Nej, så jag kommer inte plocka av tråget nu. Jag kommer inte använda detta tråget heller ändå. Men det är väl bra att försöka ha det så stängt som möjligt. Men stödgördeln har han ju byggt till. Och det är ARP i hela motorn med. Så här kommer det bli skitspännande. Jag kommer även köra med elektrisk vattenpump. För termostaten som sitter här original är ju inte kvar. Så det blir det med. Och det har jag faktiskt köpt till också från en BMW. Så det finns mycket med den här som kommer bli roligt att bygga vidare på sen. Och jag tänker att när jag väl ska stoppa i den här motorn, när det nu blir, så kommer jag självklart dela med mig av det på kanalen, tänker jag. Jag tycker du ska spränga den motorn först. Spränga den först. Det är ingen idé att sätta i den här motorn innan du har kört sönder den. Vi ser ju efter 12 oktober. Den kanske går sönder då. Ja, men sätter du i den här så kommer du aldrig mer sätta i och använda dina andra 3 motorer. Då kanske man får bygga fler smiddarmaskiner. Ja. Kanske. Eller lär dig köra. Det betyder inte att man kör dåligt bara för en motor går sönder, eller? Jo,
i ditt fall? Det vet du ju inte. Så mycket har jag inte kört så du kan säga något. Det bästa är ju i alla fall att nu finns det 4 motorer. Eller ja, 3,5 för den där är ju lite sådär som den är. Men jag kan tänka mig att det kanske räcker med att öppna och kolla lager och sen fundera på vad det är med oljan då, om man kanske behöver byta viskositet. Men det konstiga är att vi har ju kollat upp med SI:n så kan du ju logga motorn och då kan du se alla parametrar, typ oljetryck, oljetemp på viss tid, och när vi tappade oljetryck så fanns det ingen tendens till att det var för högt i oljetemp. Jag tror den gick inte över 87 typ i grader, vilket betyder att den kokar ju inte, alltså det gick inte över 100 grader liksom, utan den höll sig ganska stadigt, 75, eller vad sa jag, 80? 87 grader sa du? Nej, jag tror faktiskt inte det var så mycket. Jag är lite osäker, men vad jag minns då när jag kollade loggen så var det inte så högt. Vilket jag reagerade på, för jag var ganska säker på att jag hade behövt typ kanske en större kyl. Det kanske jag skulle behöva ändå, bara för att man inte får in så mycket luft och så. Kanske måste bygga om det här. Detta är ju bara en första prototyp med. Jag hade kanske behövt ha en fläkt typ som blåser. Jag tror inte det är värmen. Då hade du haft högre oljetemp. Ja, men lite så. Och sen viskositeten är ju ganska tjock. Jag tror det är den jävla ventilen igen. Ja. Nu har det funkat. Så egentligen tror jag att om du hade byggt om den motorn samma som så här med ventil. Ja, just det. Med att man sätter sig igen här. Ja. Så hade du kunnat köra med den mer. Jag hade byggt om det konceptet på den motorn innan också. Ja, det kan vara värt. Det kanske är någon som har tips på bra reducerventiler. Jag ser att de finns i USA, så jag får väl åka dit och hämta en. Eller något. Men det känns väldigt populärt i alla fall inom dragracing och sånt. Och Alexander Forsberg som jag köpte den här motorn av, vet säkert några som håller på med Saab också. Vem det kan vara. Han är i alla fall hållit på med Saab hela sitt liv. Jag känner att det kan nog bli bra det här. Han hade ju även fått julres med sin Pontiac när han kört dragracing. Jullyft. Det gjorde det, ja. Det såg inte jag. Åh jävlar! Med Saab-motor. Men fan vem gör det liksom? Så jag känner att även fast man kör med motorerna på ett annat vis inom dragracing så vet ju han om påfrestning, värme. Du kunde ju varva lite med den här nu när det var stödgördel och andra ventiler och grejer. Ja, men jag tror att han hade ju mätt upp så lagerna, det skulle inte vara ett problem. Fortsättning följer. Han kom med mycket bra tips i alla fall. På saker jag trodde jag behövde fixa som han sa, nej det behöver du inte fixa. Till exempel den här flåsmekanismen här. Vävhusvänten. Jag frågade han, behöver jag borra upp så jag har mer vävhus? Okej, det skadar inte med mer vävhus. Man sa, jag har kört så här. 870-900 vrid. Sen klart, det kanske skiljer lite när du kör drifting, längre period eller dragracing. 10 sekunder. Alltså det är så svårt att säga. Men jättekul i alla fall att folk är så hjälpsamma och kommer med mycket tips och så här. Men det blev ingen V8, det blev ingen rak 6 utan en liten 4-cylinderbebis. Ni blir inte av med Saab-motorerna på kanalen i alla fall. Jag kan börja med att be om ursäkt för min outfit. Så här ska det inte se ut när man meckar. Man ska ha mörka kläder. Men ofta så kommer du till garaget och så tänker du, jag ska bara. Och sen slutar med att du kanske ska stå och byta olja på bilen. Det är det jag ska göra nu. Så dags att byta olja. Vi ska väl kolla lite och se hur det ser ut här. Om det är glitter eller inte. Och efter det så byter vi filter. Och samtidigt så ska det väl vi justera så vi sätter styrstopp igen. För det gick ju sönder på körningen sist. Då satte vi inuti styrväxeln, så öppnade vi upp här, så satte vi ett styrstopp här och ett styrstopp där. Så det gjorde att den kunde inte ratta mer än vad stoppen gav. Så vi tänkte väl att vi kör något liknande denna gång med. Man skulle rent krasst kunna sätta här i länkarmen med. Typ något i stil med att bulta fast någonting i länkarmen och sen när du roterar hjulet så kanske var ett stopp så att den inte kan. Men det kommer ju funka med 3D-print. Det var att det inte var full infill. Det är det enda. Ja, fördelen om vi hade satt den här i länkarmen istället är att om jag hade bytt hjul så skulle jag kunna justera bulten efter om hjulen är en annan bredd och storlek och så.
Men vi börjar med detta så ser vi hur långt vi kommer. Så börjar jag lossa den här pluggen då. Nu ska vi se hur det här går. Det är alltid underhållande. När det ska ta olja och sånt. Det kommer flyga framåt antagligen. Vem har spänt den här? Du, jag kan säga det att den här. Du, den här. Nej. Oj. Nej. Nu är den paj. Keep recording, it's working. Yeah. Nu kör vi. Jag hade inte stått där framför med vitt linne. Jag tänkte att jag ska äventyra detta för er, så jag gör så ändå. Fast en sak ska vi göra. Vi ska flytta bak Och den. öppna den här. Så. Kanske lite så. Okay. Yeah. Jag kanske skulle vilja hinna kolla lite här. Ska vi hämta en kopp eller något? Kör till skiten rasa. Det luktar gott. Eller? Det luktar intressant. Har du någon lärm? Lite. Väldigt minimalt. Extremt lite. Ska vi lägga lite den här så kan man se när det... Spännande, vad är det här strecket för något? Hej. Det där är glittersträck. Jag tror att ju längre vi... Oj, sen vi kanske måste... Lite glitter. Ja. Oj, sen den här kanske vi kan... Jo, men lite glittrigt är det. Lite glitter. Men det har det varit sedan dag 1. Den här, ja. Han kämpar på. Det är bara att kämpa på med den här Den här motorn Den bara... här har fan varit med om allt, så att jag är positiv. Vi har ingenting åt det nu. Nej, vi kör tills det rasar, tycker jag. Nu har du en ny motor. Ja. Så att... ser vi något... Det är man kollar oljefiltret. Jag vet inte Kolla nu då, seriöst. när man lägger den så här då. Nu ska vi lägga den. Kan man se. Ja, byta filter. Så kan jag lossa medan vi väntar här. Eller snart, för nu börjar det snart bli klart. Vi får inte ha lampa där nu för vi ska inte kolla ändå. Men ifall det händer något så kan man titta. Okej då. Se om den... snäll jag var när jag sätter dit den här. Nej, inte så snäll. Kommer den? Ja. Nej, nu har jag varit snäll mot mig själv. Så nu hade man velat ha ett större kärl. Det önskar jag mig i julklapp. För nu om jag öppnar här så skulle man vilja ha att den är så här stort fat, oljefat istället. Ja. Nej, då väntar man ju bara. Jag har inte tålamod. Du kan plocka fram ett nytt filter. Det kan jag. Vad är det bästa som kan hända? Delphi. Delphi-filter. Så det är ju glittrigt. I 5 liter så kanske du inte behöver fylla oljan. Eller så kan du fälla lite. Ja, jag skulle nog behövt göra det ändå. Ja. Kolla, oj jävlar, kolla nu Matte. Filma det. Oj, Det här var ju faktiskt, här såg vi inte. Jag bara la filtret upp och ner här. hur mycket kan... Fast det här kan ju inte vara, är det här den? Eller torkad, vi måste ju, det är nog därifrån. Ja. Det var nog dags att byta filter. Hur mycket har gått ner sig? Fast, ja. Det kan Hur nog mycket, vara, hur mycket kan vara... det var hårt glitter. Jag tänkte att det skulle vara mjukt som, vi började skylla på Biltema-färgen. Att det var sån här, du vet, Biltema-färgen som flagnar. Om det råkat komma in i motorn, men det här var faktiskt... Känns det alltså. Ja men det har ju fan redan rasat. Den går fortfarande runt. Vi byter inte motorn nu. Nej. Okej, så nu byter vi olja, byter filter, så hoppas vi att det här går bra. Så med det sagt så kanske vi ska avsluta det här klippet så att vi inte upptäcker mer problem
Så vi ses på Mantorp Park när du skjuter motorn. Ja, välkomna och se hur det ser ut när man rasar Saab-motor. Jag går till attack på riktigt. Kolla här. Det här är Iden. Det är som gigamoja. Frågan om det är filtret som är helt hela muppigt. Jag vet inte, men vi ska ut med det nu så ska vi öppna och kolla. Kolla i den. Den har ju... Vad är det här? Det är gigit. Och så kollar man i filtret här så ser man att det är soggy här. Kolla. Alltså det här är jättekonstigt. Det bästa hade varit att vi kunde... Slita ut hela papper. Ja. Jag fattar inte var det där giggan kommer från. Fattar ni? Alltså är det gjort? Alltså det känns ju som att det borde varit tvärras och knackat helvete. Ja, men alltså, det är ju klart att det är lite så här, lite glittrigt så i. Men alltså, det känns ju mer som smuts, eller? Mm. Det ser ut som typ att man har svalt en klump med jord. Ja, det ser ut som motorrummen brukar göra av vägdamm och olja. Ja! Det här var ju... brukar göra det. Det alltså, tyder på att jag har bra bilar. Jag har då aldrig haft en motor som sett ut så här i filtret. Har du det? Jag har inte öppnat i och för sig, men jag har sett att oljan aldrig varit så glittrig som det där var. Så jag har aldrig brytt mig om att öppna. Du har haft tur. Ja, men det känns så. Du har inte kört Saab-motor. Nej, det har jag inte. Det är därför det är viktigt att byta filter. Jag hörde någon idag som jag pratade med som sa: men är det lönt att byta filter? Du har bara kört en runda i sladdgården. Det var nog bra att jag gjorde det. Jag kan inte byta filter. Du kanske också, Dante. Där har vi det. Gigamoja. Ja, det ser ut så över hela. Men hur kan inte motorn låta? Det borde liksom tvärknackat. Ja, men det har ju fastnat i filtret. Det har ju inte varit, oljan har inte varit mer än glittrig. Filtret har ju gjort sitt. Ja, så därför är det viktigt att ha ett filter. Lagerna måste ju vara helt nedgången. Ja. Stackars motor. Alltså vet du vad, det ser ut så här i hela. Men kan det vara efter allt oljetrycksproblem som har haft? Ja. Hur öppna stod de när ni förvarade dem? Hur mycket damm från garage och sånt kan ha hamnat i motorn? Det var säkert mycket damm för den har stått utan tråg i 4 år. Nu har den ju faktiskt gått lite så nu kanske det har samlats allt där. Ja. Det kanske löser alla problem. Ja. Vi ska vara positiva. Kör tills det rasar, vi byter filter. Men det var väldigt mycket skräp så att byt filter ofta. Du med, Dante? Ja, jag borde göra det. Du ska med köra på Halloween så att får ni se en till in action. Sista körningen så. Sista körningen. Efter sista körningen. Nej, eller så länge det inte ser ut som så här så är det okej. Jag ska nog vara glad att jag byter filter. Ja. Jag tror du är så glad om du kan köra hela Halloween on track faktiskt. Det värsta är att vi kommer lägga ut den här filmen nu i helgen. Så det betyder att om man vet om att bilen är på Halloween on track så vet de hur dåligt motorn mår faktiskt. Lite komedi där. Kan man gå dit och bevittna haveriet? Det kan man få göra, ni är så välkomna. Men nu har du en till. Ja, den står där så fint och väntar. Ska jag göra julrace med E30 med? Men då avslutar vi. Tack Logitech för att ni vill vara med och sponsra till riggen. Ni vill vara med på det här äventyret. Det här händer inte om du kör rigg. Då klickar du bara på en knapp. Reset. Ja, det är bara reset. Så att bil, jag vet inte om ni tänkte på det när vi körde riggen innan, att layouten på bilen som jag satt och körde och Matte körde, det var ju en bil som han har byggt en kopia av på E30. Så stor shoutout till dig med. Jag tänker att någon gång kanske vi gör ett avsnitt där vi visar lite mer typ hur det funkar att köra rigg och lite sånt här. Jag vet inte om folk är intresserade av det, men kommentera i sådana fall. Då kan vi visa bilen lite mer i detaljer och sådär. Men det är kul att man kan göra sin egna bil i alla fall. Jag ser fram emot att köra mer. In och vara med i tävlingen, så tackar jag för detta avsnittet. Och 18 eller 17 oktober var det. 51.00 körning på Mantorp Park. Ses då. Hej hej!
Vad tror du, Elsa? Jag tror det. Blir pedalerna i den ordningen på en högerstyrbil? Nej, det blir jag inte. Det är sant. Så. Jag tittar från andra hållet. Och sen girlmathade du lite med att tjäna pengar på att... Men det är faktiskt sant, ja. Det är ju det. Sparar pengar. Ja, precis. Du tjänar inte pengar. Nu ska jag sitta fast då. Jaha. Nu ska jag sätta den så här. Today I'm going to change all filter. Changing oil filter. Oopsie daisy. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the